en impala. Efter en spännande jakt. Vi stötte på två stycken som höll på stångandes. Och sen tappade vi bort dem för börsen är ganska tät. Men sen så började de stå och blåsa på oss. Och då fick jag se helt plötsligt den här stod fint bredsida. Men sen kastade runt, ställde sig bredsida igen och då fick jag bra skottchans. Riktigt spännande jakt. Och riktigt fin impala faktiskt.